it's your birthday. Yes, it is, it's your birthday. Yes, it is, it's your birthday. So happy birthday to you. Yes, you. It's your birthday. Yes, it is, it's your birthday. Yes, it is, it's your birthday. So happy birthday to you. Yes, to you. Hallå! Ja. God morgon. Och grattis! Jag kan vara uppe först när jag sitter där. Jag kanske kan vara där i din säng. Ja. Hey. 11 år. Mm. Hur känns det? Bra. Sida nu. Oj. Wow. Inte så dumt att börja morgonen med chokladbollar, va? Mm. Är det någon skillnad att gå från 10 till 11 då? Ja. Gör du det? Mm. Och du sitter så snällt och tittar på och tänker, vad händer här? Spillar. Vad har jag här? Ingen aning. Vad ser det ut som? En stopp i stolpen bara. Ingen aning. Vet du vad det är? Nej. Det är en ny iPad. En ny där du ska kunna spela allt. Typ ladda ner Zlatan-spelet som inte går på den andra. Åh! Oh. Och som fungerar på alla knappar. Ja, bra. Då får vi sen öppna den där och ladda, och så får vi ladda ner en massa appar igen. Sådana som du vill ha. Ja, men vi har lite YouTube i min alla. Ja, men det går sig i den där också. Jaha. Tack. Varsågod. Kan vi kliva upp då? Någon som fyller 11 idag. Det är jag, det är jag, det är jag, det är jag. Du är på ganska bra humör idag. Ja. Och jag sa på ståran, ja. Okej. Okay. Mm. Jag tror att föräldrarna och alla kommer att stå och jag kommer att sitta. Då ska jag må leva åt mig. Nej. Jo. Skulle du ta med och bjuda på något idag? Ja, såklart bollar. Ja, då blir de nog glada. Ja, Anna. Har du några låta? Ja då. Ja. Då får man ta med händerna och ta. Ja, det får man. Säger, vill ni ha? Ja. Då säger jag varsågoda. Mm. Mm. 11 år, jag kan inte fatta att du är det.